Startbilen rullar för start i lopp 11 om 5 minuter. Musiken dånar och jag sveper sista slatten. Snubblar till och tappar ratten. Borde dricka mer vatten. Ja, jag vet, jag är så hög. Jag vet, jag är så hög på livet. Jag hör bandet kliva på och någon skriker, spelar Creedence. Ramlar in på toaletten och jag trampar på någons fötter. Sorry, borde se mig för, men jag vet inte hur man gör när livet är så här. Helt underbart i all misär. Och kvällens sista, lopp 11, 1640 meter. Välsamlade ekipage bakom bilen. 100 meter kvar till start. Öppnar snabbt gör 3 Killer Queen Boko. 4 Sinon Dream där på utsidan. 3, 1 VS Selma. Det är 3 Killer Queen Boko med 4 Sinon Dream utvändigt en bit ner till de övriga. Ur svängen vi har ny ledare 4 Sinon Dream, andra då 3 Killer Queen Boko. En bit ner i andra 8 filuren upp till 500-ringen. 4 Sinon Dream har travat dessa tiden 10,9. 6 Give Me 5 ska det vara i andra spår. Därefter 5 Krutknut, 3 ytter, 8 Filuren. Vi är Selma där på innerspår, längre ner som 4 i andra spår. 2 Min Sofia, följs av 9 Billy Holiday på innern 10 Mr. Gaga. Avslutar gör 12 Red Jamie, en bit ner till 7 Pay Me Back, riv ner ut på långsidan. Attacken kommer från 5 Krutknut, finns i tredje. Ledande 4 Sinon Dream har travat kilometern, gör det på tiden 14,1. 4 Sinon Dream i ryggen, 3 Killer Queen Boko. 5 Krutknut nu i andra spår. Där bakom 6 Give Me 5 just nu, 4:e. Bit ner VS Selma i spåren varande 9 Billy Holiday. På väg hem ur svängen. Strax vid upploppets början, 4 Sinon Dream. Luckan finns för 3 Killer Queen Boko. 4 Sinon Dream för 3 Killer Queen Boko. 4 Sinon Dream. Här kommer Killer Queen Boko med den sista stöten in mot mål. Det är dock 4 Sinon Dream. Där ser nummer 4, Sinon Dream, tränad och körd av Claes Sjöström, ägd av Björn och Ulla Sjöström, HB med flera. Uppfödare är Lena Martell i Stånga. Serierna 1-13,3. 2 var nummer 3, Killer Queen Boko, och 3 nummer 1, VS Selma. Claes Sjöström avslutar den här tävlingsdagen, gör det med Sinon Dream som Sjöström själv säger vad om. Ja, men han skötte sig bra idag och han gick ner lite grann i klass, så att jag hade nästan förväntat mig en bra prestation. Och en härlig avslutning för din del på en härlig kväll får jag väl säga. Om vi summerar din kväll, bland annat 2 med Chiru i Henning Mortons minne. Vad säger du om din kväll här på Dalatravet? Ja, men den har varit bra och hästarna har skötts jättebra, så att vi åker hem med ett leende på läpparna. Stort grattis och så välkommen tillbaka får vi säga då. Tack så mycket. Säger vi till Claes Sjöström som alltså avslutar och får seger defilera tillsammans med Sinon Dream.
congratulations and celebrations when I tell everyone that you're... Då kan vi ta spelsiffror, lopp 11 från ATG. Vinnaoddset på nummer 4, Sinon Dream. 2,32, plats 1,25. Tvåan nummer 3, Killer Queen Boko, 1,54. Och trean nummer 1, VS Selma, 2,74.